Defending will have to be spot on now. That's a very good goal. Ivan! Det är ett drömmål av Zlatan Ibrahimovic! Det är inte möjligt! Han klackar bollen i mål! Det är inte möjligt! Det är inte möjligt! Det är inte sant! Jag tror inte att det är sant! Lugna ner lite, det är underbart. Jag var orolig för att de skulle göra högspark på Ljung, men försökte en brassespark här. Han klackar in den med höger. Den dollar in precis i krysset. Jag tror det kan han vara, men det är i alla fall italienare som står på mållinjen. Dollar in precis...